Välkomna till en ny video. Jag vet att det var jävligt länge sedan jag sist. Och jag måste först tacka för så jävla mycket subs. Jag vet att det kanske låter lite tramsigt med tanke på att man tänker på så här folk som har 100 000 och allt det där. Men jag har tittade idag och insåg att jag hade 43 subs. Och över 2800 visningar. Det är väldigt mycket. Det trodde jag liksom inte när jag började, om man säger så. Och då ska ni veta att jag var jävligt självsäker när jag började. Och i alla fall, om man går in och tittar vad ni har tittat mest på, så är det Robocraft. Så att jag tänkte att jag kör vidare på det, för jag tycker också det är kul att spela. Det är inte bara kul att spela in. Så ja, men naturligtvis är vi inte själva, för att det vore väl mot mina principer liksom. Jag är aldrig själv. Så med oss idag har vi Simon. Yay. Och jag heter Simon W03, eller bara Simon W03, Simon W03 här. Där är han. Ni ser han med fula streck efter sig. Vapor Trails. Ja. Så vi är båda donators här för övrigt. Men vi har inte köpt några delar för så. Vi har bara köpt cosmetics som är typ flaggor och sånt. Som inte ger oss några in-game fördelar. Så jag köpte... innan ni börjar komma med donator, skit och allt det där så... Jag har köpt ett plan. Jag har köpt en sak som är en byggning, ett plan. Ja, jo. Fast det använder du inte här, så att... Och det använder han inte, för att det är bara i tech 5. Yep. Så... Ja. Där träff. Oh, one-shotad! One-shotad, allt som vanligt. Ja, en kill. Ja, ska se om vi kan spektata Simon här. Jag ursäktar om ljudkvaliteten är lite dålig på den här, men jag har fortfarande... Ja, jag levlade upp. Grattis. Jag tror... Det är väldigt mycket bra robotar i denna taggen, märker jag. Fram till man bläddrar till Simon då. Tack för det. Du har healers och du får kills. Ja, men jag körde ju fram det och jag tänkte inte på att det skulle vara någon där. Nu har du i alla fall en i röven, det kan jag meddela. Aj. Säger Simon. Jävel vad med alignment start. Så som ni ser, den här snubben, han är väldigt elak. Och Simon, han har ett väldigt elakt vapen på sig. Och det är den nya uppdateringen som har kommit. Yay, det har uppdaterats. Nej, det är inte alls yay. Och nu kappar de Simon. Simon attack, ner i en klickskriva. Smart. Men då har de alltså addat, jag ska se om jag kan hitta någon sån läggfarkost. Nej, men de har addat de här nanotech dispatchers. Som är... Från tier 6 uppåt. Ja, de är från tier 6 uppåt, så att det är inget nybörjare eller så. Men det är en slags healers som ändå gör damage. Så de är väldigt bra. Jag gillar dem. Fast man får typ inga pengar när man använder dem. Men ja. Sen har de även addat såna saker. Som ni såg, Simon mötte en där med en slags ben. Vad tog du vägen nu? Där var det. Bakom dig, Simon. Du kan inte skjuta honom. Jag vet. Ja, de är snart döda vid våran point. Jag ska se, jag tror vi har någon där. Nej, de har inte. De bara dog. Okej. Okay. Det är äckligt. Grattis. Vi går tillbaka till garaget, för det är väl väldigt tråkigt att bara sitta här. Yep. Så, om ni inte vet vad detta är för spel, vilket inte alls är förvånande, för det är inget jättestort spel. De har inte firat 2 miljoner ens, så att... men det är... Man bygger sin robot och åker ut och fightas, väldigt kort sagt. Det är väl kanske ingen jättebra förklaring, men det är vad jag förklarar det med. Men om jag har en annan Robocraft-video uppe, så då, som sagt, på min kanal. Och där kan ni se lite mer vad spelet handlar om, för det förklarar jag också. Det är den som är med William. Så ja, vi bara kör in en battle till då. Ja, ska vi. Så, jag ursäktar att det är lite wait time här. Att man bara får sitta och vänta. Jag kanske skulle spara pratet till nu, men ja. Det är ett stort problem med Robo. Nu när de uppdaterade så är servrarna otroligt instabila. De dör i stort sett hela tiden.
Men, ja. För övrigt så det tar en del tid att komma in i battle. Och det har inte kommit upp videos alls sen jag fick min nya dator. Jag har spelat in. Va? Vad fan? Servern kraschade eller? Ja, serverna kraschade. Ja, mitt Robo kraschade också. Ja, samma här. Ja, men medan det fortfarande spelar in, jag har problem med redigeringen på datorn. Så kanske detta blir, jag vet inte. För att den redigerar inte. MovieMaker bara kraschar när jag försöker. Vilket är väldigt lustigt, för jag köpte en dator som skulle vara bra för videoredigering. Men ja. Så ja. Ja, jag bryter inspelningen här, och om ni bara om videon slutar nu, då har jag inte behövt spela in, eller då har inte redigeringen funkat. Om videon fortsätter här efter att jag säger nu, så vet jag att videon kommer fortsätta, för att då har de fått upp serverna igen och jag har spelat en del till. Ja, hej då. Så då vart vi tillbaka, antagligen i en ny del, antagligen inte i en ny del, beror på helt hur mitt MovieMaker vill idag. Ja, samma bana. Schysst. Detta är min favoritbana med ben, så ni vet. Detta, jag hatar den banan, för det finns inget sånt stort platt område. Som det finns på de andra. Ni lär få se det när jag stiger med den här skiten. Jag skulle bara vara upp hos Frasters, jag har inga såna. Och den stiger som en idiot. Ja, det är en här som du kan sitta in på, som jag är vid. Han är en healer. Med ben. Han är, det är ens nummer vid ben som är Donner, han har ben tar 8. Nej, only tar 7. Och sen healer. Armor class tar 4. Behöver han vara Donner, eller va? Ja, han har vapor trails. Jag ser det. Det är väldigt tunna vapor trails för mig här uppe om man inte har double. Okej, jag börjar avancera i mitten, för jag kan inte avancera någon annanstans för att det tar för lång tid. Du vet, det enda jag har som driver mig framåt är 2 thrusters T2. Mm. Och där är ett flygplan. Och så missar jag. Smart, Alex. Men ska ta det då? Många, eftersom jag är SMGs. Aha. Alltså oändligt med skott, eftersom inga vapen har. Okej, där var någon som dog. Jag gillar inte det. Åh, nu kommer jag då. Åh, fy fan, han missade. Okej, jag skjuter ner på folk här. Då var det inga vid den sidan jag var, så jag är redan med deras barn. Grattis, börja kappa då, för att vi är i knipa här. De kommer asmånga. Försöker spotta alla, men det är svårt. Ja, det är folk uppe vid kappningszonen, typ 3. Eller, nej. Jo, 3. Jag måste vänta in mina lagmedlemmar här uppe. Bingo. Nej, jag kommer där. Här. Bajsigt också. För... Om inte jag kan skjuta fram. Ja, fick en. Nu har jag tagit dem, för jag tog bort den andra snubbens kanoner. Nästan helt. Och han bara flyger runt så han kan inte sikta. Ja, jag är beskjuten. Skadad. Ja, jag kan inte hila dig, för jag har förlorat min styrfunktion. Ja, du kommer inte upp till den här höjden ändå. Nej, jag vet. Och så länge jag kan skjuta tillbaka. Åh, nu börjar de kappa. Det ska de i alla fall inte få. Eller inte ni. Om du uppehåller dem, för vi håller på att kappa. Ja, bra. Jag ska försöka så länge jag kan. Så kan, för vi leder redan kappningen. De har många som kan kappa. Okej, detta lär inte bli en bra match för... Au, jag dog! Oh shit. De kommer vid oss med. Bingo. Jag tror ni måste fortsätta kappa i ett streck nu, annars kommer ni förlora. Nej, vänta. Jag satte nog dem ur funktion. Japp. Yep. Jag tror inte de kan röra sig. Det kan inte du heller, du är sist i vårt lag. Eller du kan röra dig, men du kan inte ta alla dem. Hallå. Hallå. Hej, jo. Just a little responsing here. Simons mormor kommer. Det är det som låter ifall ni undrar. Jaha. Vad tror du om att... Nej, den kommer faktiskt igång.
1400 koffein. Hörrni, jag kommer alldeles strax. Ja, kan du sätta dig i battle? Ja, det ska bli. Jag gör det nu. Ja. Jaha, då vart vi själva igen då. Ja, ja. Han kommer nu snart, hoppas vi. Okej, jag är tillbaka nu, hörrni. Vi har liksom inte kommit in i någon battle eftersom vi kör Robocraft och det tar 100 år. Service free 0! Det menar att vi inte kommer komma in i någon battle närmsta halvtimmen eller något. Jag är säker på att du inte ska sätta dit här då. Fast det är... Battles today ökar. Med typ en i minuten. Men dock, nu är den på 35 349. Och nu är den på 53. Nej, det får bli det av den här videon. Vi får ha det så bra, så hörs vi i nästa video som antagligen inte blir för som ett halvår eller något, för ni vet hur jag brukar lägga upp videos. Ja, vi får hoppas att den kommer upp fort då. Ja, hej.